Jag lagde den där mörk. Det är alltid nu utan svårt. Ska jag kunna ta flabbar eller? Ofta att jag dracker som någon och kväktet över när jag bort. Tryggt. Ta in ett hager, det är bara någon annan till man har ett ur samma bunter och så runt. Det är så smalt och halva den bor. Allt är gärna två skippar. Jag talar han med när vi är sån här kimplagsvården. Inte en dag innan sånt. Och vi hade två och tror jag första. Fick han inte titta till lämmen och lyssna från? Jo, han sa inte hatt den av. Han släg så och syntade på det. Så körde han när skorpen när jag är inne. Kopplade lämmen ut. Han tog ett två timmar. Han andra lämmen över två skivar väck. Hinner var alltid väck.